Roddare kan börja sopa här. Sabina! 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 Nej, hitåt! Kom hit! Ja, skjuta konfetti på allihopa. Hur känns det? Jag vill vara lite festlig, så lite så att alla kan vara med och festa lite. Mycket bra, förutom för våra stackars roddare som får stå där. Det verkar inte hända så mycket. Alltså, jag försökte träffa fotograferna, men det gick inte så bra. Jag tycker att det är väldigt festligt i alla fall. Vi får bara ta och prata lite längre medan det tar och sopas lite här. Herregud. Jag kan ju då fråga, börja bakifrån, annars kommer du behöva sopa där fram igen. Nej, men alltså, du får börja här bak. Okej, okay, tar du det här eller? Jaha, okej. Okay. Ja, men... Okej. Varsågod. Nu kör vi. Sådär, nu. Mycket bättre. Ja! Jag tar bort den här innan du börjar säga något opassande. Vi har hört att du vill prata massa om din karaktär. Debbie hade skrivit ner en så här viktig fråga. Jag vet inte riktigt vad det stod. Det är hon som har fusklappen. Det är jag som har fusklappen. Vi måste som sagt prata lite längre nu än vad vi vanligtvis gör. För... ja, men... Åh, sopa! Fokusera! Det var ett bra svar. Även om vi inte helt har sopat klart än så kommer det vara relativt fint här snart. Så vi tackar dig så jättemycket för din framträdande. Yes. Ja, det går ganska bra nu. Det börjar se lite anständigt ut. Nästan. Stirra lite på honom. Kan vi inte ha en sån här inklappning? Kan vi inte köra på det? Förlåt. Nu tycker jag att ni är lite taskiga. Det är vid det här tillfället som jag tänker att vi kanske borde haft två borstar. Ja, faktiskt. Jag tycker med det. Håller du med? 10 borstar. Ja. Det hade gått 10 gånger så fort. Fast ju vet vad man säger. Ju fler kockar desto värre soppa. Oj, jag har precis fått... Ja, lämna glittret. Lämna nu. Det var inget. Ja. Han kan få en applåd för sitt hårda jobb. Det här var kanske det roligaste som har hänt i SM överhuvudtaget. I alla fall, vi ska gå vidare. Medan vi står och pratar lite här, för jag tänkte snacka om sånt som jag gillar. Vapen och sånt. Kan vi få ut de här roddarna? Det var någon som var duktig på sopa här nyss. Ja, sopkille. Kom hit. Så kan vi göra klart det här arbetet medan vi står och pratar med Linn lite? Eller? Ja. Sop? Sop? Sopa, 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 sopa. Ja, medan det sopas och härjas ut av som likt aldrig förr. Och en ännu större applåd för någon som nu kan kalla sig färdig. Jag skulle säga vem det är, men han har en tvillingbror som ser precis likadan ut. Men jag tror att det där är Axel. Yes! Jag hade rätt. 10 minuter. Kommer få överlägga om vilka våra 3 vinnare är. Nej, men inte kolla Facebook nu. Nej, men alla, vi skickade sms till mig. Oj! Ojsan! Vad hände med Axel? Du kan ju uppenbarligen inte det här. Han vill inte sopa längre.
Betyder detta att tantan inte duger? Tantan hade precis sönder din sop. Ja, i och för sig. Sant. Så vi välkomnar tillbaka Axel. Jag tror allvarligt att han har fått mer applåder än våra cosplayare flick. Så han gör ju något rätt. Men ja. Ja, medans Axel sopar. Så tänkte vi. Ja. Du kan sopa dem också. Du kan sopa dem också. Hon har flera tusen till. Eller i alla fall några hundra. Nej, skjut. Du ska träffa fotografer. Det här är som ett spel. 10 poäng! Det var han som fick sopskyffeln i ansiktet förut också. Så det... Fantastiskt. Ja, nu kan du få prata. Får jag prata nu? Nu ja. Får du. Vi byter sida. Så. Han har tagit över här. Det... Ja, SM. Cosplay SM. Oh. Nej, den där. Kan vi släcka ner de andra en snabbis? Nej, skitsamma. Jag tänkte att vi kunde få så spotlight och grejer. Det här var jättehäftigt. Och så vänsterspott. Ja. Tack. Kan vi få en spot här kanske? Nej, just det. Ska vi ta